Han ligger någonting och så. Ja. Du har jag så här. Är det? Skulle du ha känt den? Ja. Sitt upp nu får vi känna. Ja, du vaktar. Ja, du vet att det är en svar. Om du får säkerhet så slutar det. Är det rankt? Är det du som vikar den? Nu håller jag inte i den. Detta var inte jättefint. Nej. Det här kan vara löjligt. Detta ska jag gå. Ge mig sönder. Ja, känd den. Tack. Är du simkunnig? Nej. Om du ska på jag har. Ja. Det är bra. Denna bär. Thank you.
Ja, hon får. Ja, så är det på samma sak där. Ja, jag kan putta, men du får kolla hit, kom hit och vakta grejerna. Ja, jag kan putta på den, men du får kolla prylarna.
Nej! Ja, just det, ja. Take care, man. Fick du rörstånd var gång? Vad är det för tog sats? Det var då när han gick på dig bakifrån. Ja. Jag höll på... Äckligt nöjd. Du är seriös. Hur mycket mäter han vid kanske nu?